Då ska vi laga Sveriges stolthet, köttbullarna. Inte köttbollar, inte frikadeller, inte meatballs, köttbullar. Christmas time, Christmas all around. Jag brukar alltid använda mig av Tore Wretmans klassiska köttbullsrecept. Och då börjar man med att hacka lök, grädde, ströbröd och sen tre sorters färs. Mixar det, rullar och steker. Så brukar jag steka löken i lite smör och sen slå på lite grädde och ströbröd. Så blir det inte så här frän löksmak i köttbullarna och de blir jämnt tillagade sen också. Så när löken svettas så här i smöret så tillsätter man lite grädde. Och sen ströbröd. Så den här smeten har man sen i köttbullen. Låter du grädden, löken och smöret, ströbrödet, dra så här. Och här kan man krydda nu också så blir det jämnt kryddat i. Så salt, peppar. Det går ju bra att ha lite muskotnöt här också om man vill. Det skulle nog Tore gillat. Så. Och sen i matberedaren, kallfärs, nötfärs och fläskfärs. Och bästa är ju såklart om man går förbi en bra välsorterad köttdisk så kan de ju mala det till dig. Blir det extra gott. Så, och sen slår man i det här. Så, smeten har mixat. Så ska vi bara rulla köttbullarna. Tre sorters färs använder man för att få den bästa smaken. Du har fläskfärs som ger lite fett, nötfärs som ger massvis med smak och sen kallfärsen för att det blir en len färs. Och jag har ju såklart provat att göra köttbullar på två färser och en färs, men det här blir bäst. Lite omständigt kanske att gå och köpa tre olika sorter, men jag lovar, det är värt det. En sak som man verkligen behöver inte lägga för mycket möda på, det är att rulla köttbullar jämnt. Därför köttbullar ska ha en sida när man steker dem. Så jämfört med frikadeller eller köttbollar är de runda när man steker dem. Men köttbullarna ska ha en kant, liksom typ som en pannbiff, en liten yta. Och sen steker man dem i smör. Och inte på för hög värme, det är väl det största misstaget man gör. Man lägger dem på väldigt hög värme och då blir det inte kul. Ett annat knep som jag brukar använda mig mycket speciellt i jul det är att man sätter på ugnen på 120-130 grader. Då kan man ha köttbullarna där i på värme om man gör många. Alltså det här stekta köttbullar alltså. Det är lika nostalgi som sportspegeln. Så där, då var köttbullarna färdiga och som ni ser så är de ju inte helt runda utan de är ganska platta och det ska de vara. Det här är en perfekt svensk köttbulle. Och om ni vill hålla dem varma tills gästerna kommer, ställ dem i ugnen på 120 grader så kommer de vara saftiga och goda. Mm.